오늘 기아 우리 기아 이 손다. 아 미나 숨쉬냐 세누나 스토 Big six wheel, Cookie. Big six wheel. How's your back? Också. Åh, chip. En stor bock. Stor stång. Jag fick ju en affär. Och då ska jag satsa för åken. Jag ska lägga stråken fast mot dem. Vad fan då? Frågan vad som är. Usch vad frågan är. Stor bock. Nej! Fan, skräp så här. Usch! Jag vann. Stort stund. Jag vann någonting. Någonting vann jag. Stopp. Jag vann något. Stund. Åh, silverkäpp! Jag vann silverkäpp! Kolla! Sådär alltså. Jag vill göra det. Stor kock. Kolla vad nice. Haha, käppen. Käpp och sy kycklingmacka. Gott.
Sì.